allesammans och varmt välkomna till Kökets baktips. På tisdag är det ju kanelbullens dag och det är någonting heligt med kanelbullar och Sverige. Så jag tänkte jag ska visa er hur man gör de absolut bästa kanelbullarna och till det kommer vi behöva en deg. Så vi sätter igång med det. Här tjatar jag ofta om det här med rumstempererat smör. Och det gäller också när man gör lussebullar som kanelbullar. Smälter man smöret, då kommer degen behöva mer mjöl för att suga åt sig den här vätskan. Och på så sätt får man också en torr bulle. Man blir så glad när man får en fin och så här glansig bulldeg. Så jag bara rundar till den här lite grann så att den blir rund och fin. Sen lägger jag den på mjölat bord och en duk över. Och där ska den få vila i 20 minuter. Och det är också för att den ska släppa spänningen så att det blir mycket lättare att kavla. Under tiden ska vi göra den här goda fyllningen med lite mandelmassa, kanel och mycket smör. Där har vi en slät och fin fyllning. Och nu så har bullarna jäst. Och man ser att den är mjuk och fin och väldigt elastisk. Så det vi ska göra är att vi ska börja kavla ut den här. Och eftersom jag ska göra knutar så vill jag ha den rätt lång. Så jag kan vika över en gång. Hade jag velat gjort snäckor så hade jag gjort den mer liksom lång på bredden. Så att man kan rulla upp. Men nu ska vi knyta bullarna. För det gör också att man håller dem lite saftigare. Jag älskar ju verkligen att baka kanelbullar, men något jag också älskar då att se när ni bakar mina recept. Därför vill jag, gör ni de här kanelbullarna, ta ett kort, lägg ut på sociala medier och hashtagga Roys kanelbullar. Så kan jag faktiskt se ert resultat, det är väldigt roligt att göra. Och här är det bara viktigt att jämna till liksom fyllningen ända ut på kanterna så att inte liksom ändbullen blir så där torr och tråkig. Sen tar vi uppifrån och så viker vi ner så att det blir kant i kant. Så kommer vi jämna till den lite. Sen kommer jag bara använda mig av en sån här pizza slicer och liksom skära små remser. Och sen ska vi börja knyta. Det här ser ju nu lite krångligt ut, men det är det inte. Tänk så att ni håller på med ett garnnyste och sen så har ni de här två pinnarna. Så tar ni degen så och så twistar ni ett varv, två varv. På andra varvet in genom mellan fingrarna och sen under och så korsar vi och sen under. Och själva skarven stoppar man där under bullen. Är ni med? Och när ni har snurrat färdigt alla de här bullarna, vilket jag hoppas inte tar allt för lång tid, då ska vi egentligen bara lägga en duk över och så ska de få jäsa i 1,5 timme till 2 timmar. Här beror det helt och hållet på hur varmt ni har det. Men ett tips också, vill ni att de ska jäsa lite fortare och ni har en sån här lampfunktion på er ugn, så kan ni bara slå på själva lampan, stoppa in bullarna där och så får de jäsa. Det fungerar liksom ugnen som ett litet jässkåp. Och under tiden när de här jäser, då ska vi göra en sockerlag. Jag ska berätta vad vi ska ha den till sen. Underbart! Jästa, fina, fluffiga kanelbullar. Nu ska vi grädda dem här, men innan det då ska vi pensla dem med lite ägg. Jag brukar ta ett ägg, lite vatten och salt och så bara vispa runt i en liten skål. Och salt tar jag i, det gör ju att ägget liksom löses upp så att det inte blir så trådigt när man ska pensla på. Det finns ju faktiskt ingenting som doftar härligare än nygräddade kanelbullar. Pensla på med den här sockerlagen så att de blir så där vackert glansiga och behåller saftigheten. Receptet på mina bästa kanelbullar hittar ni på köket.se. Och glöm inte nu, ta en bild så här uppifrån och lägg ut på sociala medier och hashtagga Roys kanelbullar. Ha nu en fortsatt trevlig helg och glad kanelbullens dag. Hej då!